Välkommen till Bodens kommun. Vi är en växande kommun och till 2025 ska vi bli 30 000 invånare. Det betyder att vi har stora rekryteringsbehov. Här är det nära till alla delar i livet. Vi kallar det närhetsliv. Vi har länge arbetat med hållbara lösningar som till exempel biogasanläggningar där vi tankar alla våra kommunbilar. Och när staden växer behöver vi också fler pedagoger som kan utbilda och guida våra yngre genom livet. Ett annat exempel är här på Älvstrands äldreboende där vi ser till att flera av kommunens äldre får hjälp och sällskap. Här har vi både permanent boende och dagverksamhet så att alla får den hjälp som passar dem. Restaurangutbildningen på Björknäsgymnasiet är välkänd för sin höga kvalitet. Och just nu håller eleverna på att förbereda inför kvällens servering i skolans egen restaurang. För att kommunen ska kunna växa så jobbar vi aktivt med nya bostäder och bostadsområden, som här i Sävast. Och för det arbetet blev vi utsedda till Sveriges bästa bygglovskommun av SKL. Här är det dessutom bara 25 minuter till Luleå Airport eller Luleå Tekniska Universitet. Vi bygger också nya förskolor och ser till att det finns plats för familjer att växa. Här samarbetar flera av våra förvaltningar för att bygga stadens framtid. Vi ser också till att alla med behov får den hjälp och stöd de behöver i hemmet. Som här, när hemtjänsten och rehab samarbetar för att göra livet enklare. Vi är en stolt mottagarkommun som växer oss större och starkare genom satsningar på integration och utbildning. Som till exempel här på Lärcentrum, där vi bland annat lär ut svenska som andraspråk. Vår räddnings- och säkerhetsförvaltning finns alltid där för att skydda invånarna när olyckan är framme. Här finns också stora naturområden och möjligheten till ett rikt fritids- och friluftsliv. Som här på Pagla, där det finns flera mil att preparerade skidspår, bara några minuter från centrum. Och på tekniska förvaltningen ser vi till att hela staden fungerar som den ska. Det är vi som ser till att allt från vattnet till kranen till påskpyntet på torget finns där när du vill ha det. Vi ser hela tiden till att skapa möjlighet för utveckling. Som här på utbildningsförvaltningens ledardag där alla chefer träffas för att prata om strategiska frågor. Och det är genom en sån här gemenskap vi vågar prova nya lösningar. På socialförvaltningen hjälper vi till genom livets alla skeden. Vi finns där på ålderns höst eller när allting helt plötsligt går fel. Svåra beslut skapar en tajt grupp där vi trivs och kämpar tillsammans. Till alla de här verksamheterna och många fler söker vi just nu nya medarbetare. Hejdå! Hejdå! Skicka in din ansökan och bli en av oss!